Tashakor. Får vi chai här i vår afghanska taxibil. Det är faktiskt väldigt trevligt. Det är Palawan, vår duktiga förare, som tänkte på oss och lyckades lösa lite chai. Nu när vi ska ut till William Moorcrofts grav i Balch. برنامه دودل داده کنجد. We don't know how old it is. Yeah. Looks, I'm taking a wild guess here. It looks like 16th century Afghanistan Zindabad. Actually, I don't know about this historical place. Wow. Look at that. This is the entrance of Balch province. Yeah, Balch. Wow. Det är stan där William Moorcrofts grav sägs finnas. Så att vi ska bege oss ut till de antika murarna och börja leta efter den. Det pappret han går med, det är vårt officiella tillstånd att vara i Afghanistan från myndigheterna i Kabul. Så hoppas det går bra. Quarter of Balch. Okej, wow. Jag måste säga att det påminner den här byggnaden väldigt mycket om madrasserna i Bukhara faktiskt. Det försvinner man lite bort från värmen, vilket är oerhört skönt. Och här har vi graven till en känd kvinnlig poet från 1000-talet. Rabia Balkhi är hennes namn. Ser ni som sagt graven även från den här vinkeln. Folk har kastat lite någon sjal, någon form av slöja. Vi märker precis en av våra medhjälpare som tar oss hit då. Nu vill jag inte använda ord som alla kan förstå, men han vill inte ta mig i hand, vilket var första gången det hände här i Afghanistan. Nu är vi på väg till basaren i Balch. Good, nice. Jag tror vi just har köpt en vattenmelon, det är helt säkert. Sweden. Welcome to Afghanistan. Tashakor. Like there is no problem. Anytime if you wanna come, you can come. If there's any service, you can tell me. Afghanistan Zindabad. Zindabad Imarat. Yes. Do you know Indiana Jones? The films. Uninterrupted. So it was like all this. So it how we go to. Can you come again, like in case? Yeah, sure. So like här bakom mig så är Balchs antika murar. Staden Balch är en liten stad i nordvästra Afghanistan bredvid den mycket större staden Mazar-e-Sharif. Men så har det inte alltid varit, utan förr i världen var Mazar-e-Sharif en liten förort till Balch som en gång sägs ha varit det grekobaktriska kungadömets huvudstad. Och att de här murarna byggdes av Alexander den stores män. Bakom dessa murar så gömmer sig även andra hemligheter. Det sägs att det var på den här platsen längs med murarna som utforskaren, äventyraren, hästhandlaren och veterinären William Moorcroft blev begravd på efter sin mycket episka, mödosamma och till sist olyckliga resa mot Bukhara ifrån Indien. Och han blev varnad för att inte ge sig ut på några dåraktiga romantiska äventyr i fjärran. William Moorcroft han åkte från Calcutta och tanken var att då ta sig till Bukhara som ligger i dagens Uzbekistan genom Afghanistan. Men Afghanistan på den här tiden befann sig i inbördeskrig. Efter många faror
och många äventyr. Även om han blivit rånad och hotad och halvt lemlästad så klarar han sig igenom Afghanistan för att till sist ta sig till Bukhara. Och i Bukhara var tanken att de skulle köpa de bästa turkomaniska hästarna som finns där. Nu problemet var att emiren, han ville ha den för att kväsa ett lokalt uppror istället, så han kunde inte sälja några hästar. Så Moorcroft var tvungen att mycket snopet återvända utan att ha lyckats köpa de hästar han hade velat. Då så gav han sig iväg tillbaka mot Indien var tanken, men innan han begav sig så skrev han ett brev där han sa att han hade saker kvar att avsluta. Han begav sig hit till Balch och sen så fick han höra en lokal legend om att det fanns väldigt bra hästar i en liten by, liten stad väster om Balch här som heter Anhui. Dit begav han sig med sitt sällskap för att leta efter de här hästarna, ganska desperat nu. Men ej heller där fanns de hästarna han sökte. Och han drabbades snart av akut sjukdom. William Moorcroft dog den 27 augusti 1825. Hans begravningsplats blev någonstans här längs med Balchs antika murar. Den enda ledtråden vi har till den här begravningsplatsen är att det ska vara vid en vattenkälla och ner vid en del där muren är väldigt gammal och sliten. Det sägs också att när Sovjetunionen invaderade Afghanistan 1980 att den invasionsvägen de tog var här genom Balch och att lokalborna pekade ut William Moorcrofts grav för dem. Det här var 1980. Sedan dess har det varit oupphörligen krig här i Afghanistan. Så nu är vi de första som letar efter William Moorcrofts grav sedan 1980. Now, before we continue to the video, I just wanted to share with you the two quotes that were the only quotes that we could have as clues to where we would go to look. First quote is from Alexander Burns in 1832. The caravan assembled outside the city and near to another melancholy spot, the grave of poor Moorcroft, which were conducted to see Mr. Guthrie lies by his side. It was a bright moonlight night, but we had some difficulty in finding the spot. At last, under a mud wall which had been purposely thrown over, our eyes were directed to it. The second quote is from the Reverend Joseph Wolfe, who also traveled in the area, but in 1835. In the end, he, William Moorcroft, was buried unceremoniously beneath a dilapidated wall beside a watercourse, somewhere outside the crumbling walls of the ancient city. This is actually quite good for like the description, like a ruinous wall. The caravan assembled outside the city and near to another melancholy spot. It was a bright moonlight night, but we had some difficulty in finding the spot. At last, under a mud wall which had been purposely thrown over. Det är den delen av muren som vetter mot Anhui, gamla gränsen. Så det borde vara här. Saken är, jag vet inte riktigt helt vad vi letar efter, för jag har inte fått någon beskrivning av hur det ska se ut exakt. Det finns inte beskrivet någon av källorna. Vi försökte ju kontakta de som har skrivit William Moorcrofts biografi, men de är ju typ döda nu, eller väldigt gamla i alla fall, så att mejlet studsade. Och jag tänker att hade jag velat begrava någon hade jag velat göra det i augusti, så det måste vara torrt, precis som det är nu. Vad begraver man någon när det är torrt? Men såklart så finns ju den legenden om att han fejkade sin egen död, att han inte alls dog, utan han fejkade sin egen död och i halvt galenskap då begav sig till Tibet utklädd som en kashmiri. Ja, det känns faktiskt ganska svårt alltså. They specifically said it was like a part of the wall that was really in a bad shape. Yeah, this is quite good. Vidare. Genom bushen här. Här är ju marken mjukare också. Jag letar efter en del av väggen, eller av muren, som är i väldigt dåligt skick. Svårt att se hur det skulle bli bättre sedan 1830-talet. När Alexander Burns var här en månskinsnatt och fick platsen utpekad av sig. Eller utpekad för sig.
Här är någon redan grävt. Säkert inte i samma syfte. Ja, här är marken mjuk igen. Muren är sämst. Muren är i väldigt dåligt skick. Och här har vi också en vattenkälla. Så här har vi faktiskt alla beskrivningar av graven. Någonting ska kunna gå och kastat över den för att dölja den också. Och på en flaska. Ser inte ut som en 1800-tal, eller? Nej. Det som är grejen är att man märker att saker och ting ser väldigt gamla ut här för att det är så intensiv natur. Temperatur. Erosion, allting. And then you invade Mazar-e Sharif. Do you know which road you would take and like that's close to here? Yeah, but so that's the other side. That's the other side. From Andoho is this side, okay, but Yeah. from Termiz, if the Russian was invading, so that's the other side. Do you know if we can find a local, like that guy on the truck, and if he has ever heard of? Fråga en lokalbo om han har hört talas om William Moorcroft eller en grav från en engelsman. The Iras, they can have a seat here. Oh, nice. Let's go! Vi får se om det är den. Det kanske bara är en vanlig gravplats också. Det känns, ingenting här känns vanligt heller. This is the best. Really good. Vi har kommit hit och vi har hittat den muslimska gravplatsen. Men det är inte här William Moorcroft skulle ligga, utan han fick ju inte bli begravd på samma ställe, utan han kommer nog vara en bit bort härifrån. Vi får se om de vet det här. Did they know? He didn't know about that, but he said that maybe my father, you can ask from him. Yeah? Oh, great. I told him that, can you ask your father so to come outside and little bit have a conversation with us? Yes, perfect. Yeah. So now we are trying the other person. Ja, han frågade sin pappa som inte visste någonting om William Moorcroft, och nu har han frågat en annan person som ser mycket äldre ut och som kanske vet någonting eller hört talas om det här. Aziz Swidana mada. Baname William Moorcroft. Kudam kisai chizi nashiniri. So he said that he don't know about that person and he haven't heard anything about the William Moorcroft. Yeah. But he said that who knows, you can ask from somebody else if they have any information. Dervish. Dervish. Nej, så att det var en återvändsgränd där borta längs med den sydvästra delen av muren. Så vi har gått hela vägen tillbaka. Och nu ska vi fråga en lokal äldre man som vi har hört talas om ska jobba här i närheten av muren. Och som skulle kunna vara den som faktiskt vet någonting. Men just nu har vi tappat alla ledtrådar vi har. Och vi tror inte att hans grav är längs med den sydvästra delen av Balkhs murar. Utan vi tror snarare att den finns på ett annat ställe. Och om den finns där, då måste det vara lokal kännedom som kan peka ut den. För att vi såg, i alla fall inte när vi gick nu 2 gånger, inga tecken på att här har varit en grav. Den här hettan också är tärande, men inte oumbärlig än. Så vi ska försöka lite till. Inshallah. But as you can see, like long ago, this whole area were graveyards. They were graves. But right now, some of them are become homes, some of them become plantations. Okay. So it's impossible. And we don't have any sign that from him. Where did he die? Where he buried? Så just nu har vi faktiskt ingen idé. Vi har inga vidare ställen att gå på. Men under tiden tänkte jag visa hur det ser ut här. Morven. Här är han bor. The Dervish living place. Yeah. Okay.
And he's not afraid that this will like cave in or something like that? No? No, you have the wood here, yeah. Här har vi ett rum. Här inne har vi en säng. Ganska svalt och skönt här inne också måste jag säga. Jag vet inte om ni kan se sängen där framme. Och så här måste vara vardagsrum. Akta bara vad det går nu så inte kliar på någonting. Assalamu alaikum. Ja, häftigt. Only God can protect us. Oh, yes, that's very true. He's not protecting. Inshallah. Should we go? Or you wanna chat with him? Caught them or how did you get it into the bottle? Helt galet. Så det är en scorpion. Det är en skorpion. Vad sjukt. Dia serbu na mड़की पलास के वाटले मड़की Pachaj Ose. ना किताब चेक छी Pachaj Ose. Nu är vi på väg mot den delen av muren som ryssarna ska ha passerat när de invaderade 1980. Det är vår sista lead i jakten på William Moorcrofts grav. William, where are you? Vi har klättrat upp här på den nordöstra sidan av Balchs antika murar. Bara försöka få lite överblick, men det ser verkligen inte ut som att det är rätt ställe här heller. Vi har små vattenkällor här, men de ser nygrävda ut, typ nygrävda diken liksom. Svårt att se att det är den. Kolla på Anwa Rula. Trying to find William Moorcroft. Nice one. Thank you. Banana. Just casual Afghani style. You know. This is where you usually find me. Ja, det är jobbigt att säga, men då får vi upp. Det var för svårt. Kanske gått förlorat i värsta fall för all framtid. Vi får se. Zem Taliban Jam. Bakom mig här så har vi den stora persiska poeten Rumi. Hans barndomshem som är bevarat i denna dag. Det är alltså ungefär 800 år gammalt från 1200-talet. Och ja, jag tycker vi tar och går in. Riktigt fett barndomshem faktiskt här i Balch. Här är våra vänner, our friends from Afghanistan. Yes. Nice. We are from Afghanistan. From here in Balch. Okay, from this. From Mazar. Okay, nice to meet you. We are from Sweden. Really? It's a province long away from here. That his name was Jalaluddin, and his last name was Balkhi. Balkhi like means he was he from come from Balkh. here, yeah. Yeah. And he But died later when he moved to Turkey, so he changed his last name to Rumi. And When he was in Turkey. yeah. Så lyssnar vi på Balchi. بیا از عشق دیوانه گشتم. برشمس میگیره. شعرهای ما به ما که هست اکثرا بر شمس گفته شده. He will just recite it right now. بنمای رخ که باغ و گلستانم آرزوست، بگشای لب که قند فراوانم آرزوست. ای آفتاب حسن بیرون آدم ز ابر، کان چهره مشعشع تابانم آرزوست. بشنیدم از هوای تو آواز طبل باز آمدم که ساعد سلطانم آرزوست. گفتی ز ناز بیش مرنجان مرا برو، زان گفتنت که بیش مرنجانم آرزوست.
وان دفع گفتند که برو شه به خانه نیست وان ناز و باز و تندی دربانم آرزوست این نان و آب چرخ چو سیل است بی وفا من ماهیم نهنگم و عمانم آرزوست یعقوب وار و اسفا همی زنم نه دیدار خوب یوسف کنعانم آرزوست والله که شهر بی تو مرا حبس می شود آوارگی و کوه و بیابانم آرزوست زین همراهان سست انصار دلم گرفت شیر خدا و رستم دستانم آرزوست جانم ملول گشت ز فرعون و ظلم او آن نور روی موسی عمرانم آرزوست زین خلق پرشکایت گریان شدم ملول آنهای و هوی نعره مستانم آرزوست گویاترم ز بلبل اما ز رشک عالم گویاترم ز بلبل اما ز رشک عام مهر است بر دهانم و افغانم آرزوست دی شیخ با چراغ همی گشت گرد شهر کز دیو و دد ملولم انسانم آرزوست. Nice to meet you. Nice to Mohammed meet you Rahim. too. And, goodbye. Balkh University, Zindabad. Zindabad. Buried unceremoniously. In the end, he was buried unceremoniously. In the end, he was buried unceremoniously beneath a dilapidated wall. Fucking wait. In the end, he was buried unceremoniously beneath a dilapidated wall beside a watercourse, somewhere outside the crumbling walls. Ah! In the end, he was buried unceremoniously.